Uppgift 14 handlar om variationsbredd. Vi har en sträcka som är 15 cm lång och den ska delas in i 5 stycken olika delsträckor. Och det kan man göra på olika sätt. Man kan tänka att det är ett snöre det här som vi ska klippa i 5 olika bitar. Eller de kan ju vara lika också. Men. För det första så ska vi göra en indelning av den här sträckan så att variationsbredden blir 12,5. Och variationsbredd handlar ju om skillnad mellan den längsta och den kortaste av de här sträckorna. Så skillnaden mellan den längsta och kortaste ska vara 12,5 cm. Här kan man ju testa oss fram. Intuitivt kan man ju säga att ja, men en måste ju vara väldigt lång och en väldigt kort. Om skillnaden mellan dem ska vara 12,5. Så jag skulle säga att ja, men en måste ju vara väldigt lång och så sen ska det vara några korta här. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5 stycken olika. Och vad kan det vara? Ja, om vi säger att den här är 14, den långa. Och då att den kortaste ska vara, ja, om det ska vara 12,5 som är variationsbredd så måste den vara 1,5. Problemet med det här är att det här kommer ju inte att stämma. Därför att 14 minus 1,5 är 12,5. Ja, det stämmer. Men däremot så ska de här vara 15 tillsammans alla. Om man plussar ihop alla de här 5 sträckorna ska bli 15. Och vi har redan 15,5 här. Så det blir ju inte något riktigt bra. Om vi testar 13 då. Och då blir den kortaste 0,5. 13 minus 0,5, 12,5 stämmer. Och nu har vi ju inte gjort av med alla 15. Så då har vi 1,5 kvar till de här tre. Och de får ju inte vara kortare än 0,5. För då är den kortaste. Men däremot så kan ju alla vara 0,5 här. Tretton, tretton och en halv, fjorton, fjorton och en halv, femton. Så det där stämmer ju. Så den här indelningen skulle ju funka. Då blir både variationsbredden 12,5 och vi får 15 totalt. Så det var A. Sen kan man dela in sträckan AB på olika sätt. Nu suddar jag bort det här. Nej. Den här sträckan kan delas in på olika sätt. Det här var ett sätt. Och vi ska utreda vilka värden som är möjliga för variationsbredden. Om man ändrar längderna på dem. Så det vill säga, vad är det kortaste variationsbredden kan vara och vad är det längsta? Variationsbredden nu kallar jag för V. Nu kommer vi att göra ett sånt här intervall. Att V ska vara mellan någonting. Så vad är det minsta variationsbredden kan vara? Variationsbredden blir så liten som möjligt när sträckorna är så lika varandra som möjligt. Därför man tar ju den längsta minus den kortaste. Och jag skulle ju kunna dela in de här i 5 stycken lika långa. Alla är 3 här. Det betyder att variationsbredden kan ju vara 0. Då gör vi en sån där, för den får ju vara 0 också. Den får inte vara bara nära 0, utan den får vara 0. Så det är en variant. Och den största möjliga variationsbredden, det får man ju när en sträcka är jättelång. Eller flera är jättelånga, men. Och några är jättekorta. Och jag skulle ju kunna teoretiskt bara hyvla av lite grann här längst ut. Så att jag får en superlång. Och den där superlånga, den kan ju vara nästintill 15. Den kan ju inte vara 15, för vi måste ju ta bort lite grann. Och hur mycket ska vi ta bort då? 0,1. 4 stycken 0,1. Ja, det kan vara ännu tunnare än så. Det kan vara så supernära 0 så att det går knappt att säga. Så därför kan man säga att variationsbredden kan vara nästan 15. Men den får inte vara 15. Det vill säga, jag drar inget sånt streck där. Utan den får vara jättenära 15, men inte precis 15.